avdockade på. Jävlar vad han tålde. Ja, vad menar du, Venture? Ja, nu portar han en massa. Ja, jag är ju död. Nej, ja, kanske inte, jag bara springer. Nej, va. Åh, oh, nej, han kommer bulta. Big. Åh, oh, big place. Han lever om 8. Jag kan gå in. Eller jag har blink på CD. Jag kan gå in. Halv 5. Lion, are you there? Nice dude. Jag blinkade ut. Jag är här och... Finally... Done a good work. No, no. Yes. Nej. Just det, var det där. Bra. Great job, guys. Pick.